hur har vi det här då? Ja, patienten har varit ganska orolig och deprimerad, så därför placerade jag honom i en tom sal så han fick vara lite för sig själv. Nu ska vi ta en titt i alla fall. God afton, ingenjör Åkerblom. Vill syster kanske vänta där ute? Jo visst, docent Egerman. God afton, ingenjör Åkerblom. God afton, doktor. Kan jag kanske få lov att ställa några frågor? Självfallet, docent Egerman. Och vill jag få fråga först? Ja visst. Har doktorn tid? En begränsad. Hur tror docent Egerman att Franz Schubert kände sig den där tisdagsmorgonen i april år 1823? Det snöat på natten och kakelugnen hade slocknat. Ja, hur han kände sig? Hur kände han sig? Han sitter på sängen i klädd nattskjorta, värmd av en stor kofta och med yllesockor på fötterna. Men när knäna håller han sin potta, han går till att urinera. Även detta bestyr bred honom en liten smärta, har han dragit tillbaka förhuden och vidgat själva öppningen. Då upptäcker han såret. Det sitter under kanten av ålandet. Ett sår och en stram förhårdnad. Det har tidigare bara varit en mörk rodnad, ful och oäm. I detta ögonblick inser Franz Schubert, klockan är precis 6. Klockorna pinglar i den närbelägna treenighetskyrkan. I detta ögonblick inser Franz Schubert att han har drabbats av syfilis. Och nu vill jag veta vad docent Egerman tror att han känner. Vad känner Franz Schubert den aprilmorgon där han sitter på sängkanten och ser på sin sjuka pjutt? Ja, ingenjör Åkerblom, det är inte så lätt att gissa. Kvällen innan varit på CP hos sin bror Ferdinand. Festen var ljus och munter. Begåvade vackra damer, infallsrika charmerande herrar. Man hade lekt lekar, spelat, sjungit, glädje, dans, musik. Och så hem på natten i tysta, fuktiga snöfallet. Glädje, ingen fylla. Men nu alltså syfilis. Vad tror du sen Egerman att Franz Schubert känner där han sitter? Jag tror att han förnimmer ett slags sjunkande. Sjunkande? Sjunkande. Och varför tror du sen att han känner ett sjunkande? Nej, jag tänker på hur jag själv... Han är ett nedsjunkande i fasen. Kvävning insluten. Inga toner till hjälp? Inga toner, nej. Ja, värre än värst. Då ska inte Egerman önska ställa några frågor. Ja visst, ja. Jo. Jag anser ingenjör Åkerblom själv att ni är sjuk. Med nervklen som det heter i er journal. Dessutom manier, visioner, utbrott, tanke och reda, förvirringstillstånd, nedstämdhet, oförklarlig upprymdhet, självanklagelser, sexuella fantasier, självmordsidéer, självöverskattning, hypokondri, infantila, fekala aktiviteter. Ja, men framför allt naturligtvis våldet. Var det allt? Ja, skulle väl vara allt, ja. Ingenjör Åkerblom har sagt någon gång att er egentliga profession är uppfinnarens kall och vision. Just precis. Jag har sedan 29 år bestått med Kungliga Patentverket med ansökningar. Jag har bara 2 gånger i nåder beviljat mig ett patent. Er fästmö, fröken Pauline Thibault, vill besöka er. Nej. Hon säger att ingenjör Åkerblom har förbjudit henne. Nej. Ska vi inte tala om fröken Thibault? Nej, helt inte. Vågar jag fråga varför? Därför att det gör ont, herr doktor! Så hon får alltså inte besöka er? Då som ligger man, genast ni kom in här för en liten stund sedan påpekade ni var jäktad. Jag vill inte uppehålla er. Alltså, återseende, ingenjör. Då sen inte man. Jag tyckte om det där ni tänkte om Schubert. Jag menar sjunkandet. Det gläder mig. Natt. God natt, doktor. Thank you.
Osvald Vogler. Tydligen känd som man sa förr i världen. Åkerblom. Osvald Vogler var alltså namnet. Pensionerad professor i exegetik vid Stadens universitet. Och, ja, det skäms jag inte för att nämna. Rantier. Tack min duva, va? Vänlig och ställ väskan där vid min säng så klarar jag upppackningen själv. Sen är en torrfilling för hennes besvär. Ja, jag har den högsta igen. Anlände hospitalet 5:13. Ursäkta. Ja visst. Jag mår faktiskt sämre än jag ser ut. Ja. Vår frihet är begränsad i medier så friheten är gudarnas gåva till människobarnen. Låt oss inte vara knussliga utan istället jämföra betydelsen av den yttre friheten så att säga i sig med den inre friheten, den subjektiva, självet oavbrutet koncipierade och självet beklagligtvis också oavbrutet destruerade friheten. Det som vi alltså benämner den inre friheten eftersom den består av ett så stort antal komponenter att den inte låter sig kodifieras, analyseras, klassifieras. Ja, vi sätter oss. Friheten är människan den högsta signum, det heligas urkälla och det unika livets enda och fondliga odödlighet. Vår inlåsning i detta kroppens förödmjukande fängelse är således en nullitet som inte får störa våra tankars flykt. Den inre friheten är, som vi förstår av det tidigare sagda, hur hotad den kan tyckas vara, ett hänförande, oomkullrunkeligt faktum som vi håller i våra varsamt kupade händer när vi höjer dem mot det eviga ljus. Samtidigt vill jag för ingenjörens upplysning nämna att jag är medlem av ett världsomspännande förbund. Dess namn är L'Esclavage Rompu och La Société des Bouteurs du Monde. Liberté är notre devise. Vad är förbundets mål och mening om jag får vara så järv? Vårt förbund ivrar för det fria fisandet. Vi bekämpar pruttandets europeiska slaveri. Jag vill inte skryta men jag kan faktiskt släcka 7 brinnande ljus med en enda med en kraftig brakskit. Kära ingenjör Åkerblom, vi måste få lov att fantisera i vår bedrövliga belägenhet. Jag talar nu inte enbart mer om mig utan om mänskligheten. Situationen är dess helhet. Säger du den upplysta människans perspektiv. Vi måste satsa på gemensamma företag och på så sätt bekämpa kaos och förruttnelse. Just nu. Just här. Just i detta ögonblick. Vad skulle jag säga? Gemensamma företag. Gemensamma företag. Ja. Så kan det bli här i världen. Ja. Kära ingenjör Åkerblom. Vilken slags ohälsa tvingar er att välja sig i dessa synnerligen deprimerande lokaliteter? Mordisk vrede. Förlåt? Ja, så när dödat någon slagit ihjäl. Minns han? Det var kramp i käkmuskulaturen. Tog det sönder 6 kindtänder. Personen som försökte hjälpa mig i denna min fasansfulla, hur ska jag säga, förlägenhet belönas med ett mördande slag av ett stolsben så att pannhuden sprack, blod forsade. Hon tuva sprängdes inte skallbenet, det blev bara en obetydlig spricka. Jag måste säga, högst intressant. Nej, jag är inte det minsta intressant. Schubert, däremot intressant. Ursäkta att jag frågar, men vad läser professor? Det är grevinnan Mitzis självbekännelser, Wien 1909. Åh, låt mig höra. Flickan heter alltså Mitzi Feit och föddes i en av Wiens förstäder 1884.
Mellan åren 1904 och 1908 var hon stans mest eftertraktade, vi ska säga, lustobjekt. Jo, minsam. Hennes mor gifte sig med en viss herr Marcel Fight och barnet legitimerades. Herr Fight saknade yrke men utgav sig för att vara romersk greve. I 14 års ålder inträder alltså den lilla grevinnan vid styrfaderns hand i stadens galanta kretsar. Ja, flickan var, det kanske jag glömde påpeka, uppseendeväckande vacker. En vinsk förstadsskönhet. Hon blev inom ett år häftigt omtalad och det berättades att hon gjorde allt. Utom en speciell sak. Vad detta kunde vara nämndes aldrig. 1908 på senhösten tog hon så sitt unga liv. Hon lämnade efter sig en liten dagbok som fadern sålde till en samvetsförläggare. Då Mitzi obducerades fann man att hon fortfarande var oskuld. Sover, ingenjör? Ja, men jag hör mycket bra i alla fall. Jag sover, men jag lyssnar. Utmärkt. Nämnde jag att min hustru är dövstum. Hon är dessutom förmögen och jag lever gott på hennes rikedomar. Ingenjör Åkerblom? Hoho! Det händer att jag möter Swedenborg som berättar om änglarnas ofattbara skönhet. De speglar Guds anlete. Och Swedenborg ser på mig med sina leende ljusgrå ögon och säger: tro mig, professor Vogler, jag har sett änglarna. Och då får jag mod att ta mig in i gåtfulla världar, världar utanför andra världar. Och mitt universum speglar evigheten. Och medan jag färdas växer insikten att jag, Osvald Vogler, när som helst får skåda den evige så som i en spegel. Och hur ser han ut? Så här säger Swedenborg. Vi läser att människan skapades i Guds avbild att vara honom lik. Med Guds avbild menas gudomlig vishet. Och med likhet avses den gudomliga kärleken. Ja, men hur ser han ut? Han är min avbild. Eller också jag hans avbild. Är det möjligen så att professorn är Gud? Det skulle inte förvåna mig. Ta det lugnt så. Är det inte en Åkerblom, professor Skampoglöf? Angenämt. Vänta lite nu. Så här säger min hustru. Min make i mitt liv. Jag vägrar. Att min kärlek förvaras på hospital. Han påstår. Han är med en black om foten. Det är osant. I det brev och som Tegelman håller i sin vänstra hand har jag bönfallit och sen på att ge min make fri. Stämmer. Ni är tills vidare utskriven, professor Vogler. Farväl och på återseende, ingenjör Åkerblom. Tack, docenten. Herregud, vad jag är trött. Adjö, ingenjör Åkerblom. Jag är så trött. Kryper vi i säng? Buss i säng? Kryper vi i säng, det låter rart. Så tar vi vårt pulver, sen blir allt mycket lättare. Ja, nej, inte pulvret. Så somnar vi så gott ja, som nej. Vi själva mod och nej, svann. Inte pulvret, nej. Så slipper han väl för ikväll då. Men svallra inte för docenten. Ja, nej, för fan, men gå inte. Syster Stella, snälla syster, min aftonstjärna, sitta på sängkanten så ska jag säga hur det är. Guds barmhärtighets skull, syster Stella. Jag ska säga allt samman så det tar bara några minuter.
Förr i tiden brukar man straffa förbrytare genom att föra in en spetsig träpål i arslet på delikventen. Ja, jo. Som med lätta klubbslag pressade den upp för offrets kropp så att pålen spets och småningom trängde ut vid nacken. Så reste man pålen ner vid floden och där hängde kraken. Så är det, sysselställa. Jag lever uppträdd på en påle och folk går förbi ner vid bron och jag blir en sevärdhet, sysselställa, rent av ett samtalsämne. Gå. Tror för all del inte att jag är ute efter medlidande som Jesus eller Mahler eller för all del August S, den sentimentala gnällspiken. Nej, Schubert, sysselställa. Schubert Franz är min vän, min älskade broder. Ja, det var allt. Sysselställa förstår, inte sant? Nej, det kan han inte begära. Så, ligg. Så gott här. Ligg nu så gott här och läs sin aftonbön, om han har någon. Jag kan läsa den baklänges. Amen får lyckan, älskar guden. Går lyckan kommer lyckan, händer Guds i lycka min stor. Det där var väl dumt. Det vill jag inte ens höra. Godnatt. Godnatt. En sån teater och en sån publik. Har han varit här länge? En längre tid. En längre tid. Är det så att jag inte är riktigt vaken? Nix. Jux. Hur står det till? Jag har tråkigt. Jag såg till själv med herr Törneman. Törneman var min kusin som dog. Han var i alla fall en duktig clown som skrämde mig från vettet när jag var liten. Det minns jag alldeles tydligt. För övrigt är inte någon här. Om det kan intressera. Jag talar alltså med majestätet. Ja. Jaha. Min sann. Jaha. Och nu är det dags. Nix. Man slänger omkring sig med detta. Jag är inte rädd. Varför skulle jag vara rädd? Eftersom det inte finns något liv efter livet, så att säga. För det gör du väl inte, eller? Jag spacerar rikt omkring med några hemligheter. Nixon. Är det klart? Ja. Jo, det är klart. Men ensamt? I själva ögonblicket? Ensamt. Oundvikligen. Eller rättare, ensam är man ju jämt. Men vid vissa särskilda tillfällen blir ensamheten evident. Han tycker om stora lokomotiv, va? Ja. Den befallande tyngden. Marken skakar, dånet är örnbedövande och så plymen. Och plymen av kvävande kolrök, den heta ångan vid pistongerna och den oemotståndliga fartvinden som både suger och stöter tillbaka. Förresten avslöjar ingenting obekant, va? Om han tänker efter, har han alltid vetat. Jag brukar inbilla mig det. Ah,
Det är attraktivt, ja. Ja, visst. Jag är regerad utan bara helvete. Ta mig i arsel. Men låt det gå fort. Nej, ta mig inte på brösten. General, att jag klämmer. Aj, det är inte skönt. Jo, det är skönt. Knip med naglarna, bröj naglarna. Jag har inga naglar, jag biter ner dem. Bort med handen. Styck dömmen i arsen. Rigmor. Ja. Rigmor. Så heter jag. Rigmor. När jag var liten, just så här mot morgonsidan, brukade majestätet dansa. Så? Ja. På den tiden var jag också kung. Och ni ingenjör Åkerblom? Jag vet inte. Vet inte. Nu härskar andra lagar. Om det ändå vore lagar. Icke lagar. Luktar mest som demoner. Fast demonerna kan väl också vara plågade. Skita på mig. Oh, var lugn bara. Vi hinner. Vi hinner alltid. Så, så går det. De onda andarna för helvete sliter i mina inre år. Allt elakt har jag bedrivit på Pauline. Hon är redan här. Va? Fröken Thibault väntar där ute på expeditionen. Herregud! Lugn. Gud jävlar! Nu lugnar vi oss. Nu lugnar vi oss. Det är för sent. Så reder vi upp den kalamiteten också. Du slipper mig inte som du säger. Hack herregud såret. Fåpar inte Åkerblom. Det är sytt och desinficerat. Du får ett R. Ja, ett R blir det nog. Skyll dig själv. Jag har inte kommit hit för att dividera om bagateller. Du blev vansinnig och klippte till. Vad ska man säga om det? Du bad om stryk. Och du bad om sanningen. Och nu har du kommit hit för att inhösta min förkrosselse och min bön om förlåtelse. Men det säger jag dig, Pauline, att där kammar du noll. Du tror väl inte jag har blivit lika tokig som du, älskling? Jag vet inte vad du har det här att göra, utom möjligen för att fira en billig triumf i anblicken av din blivande makes totala förödmjukelse. Min förödmjukelse, kära Karl Åkerblom, behöver jag sannoliken inte komma hit för att beskåda. Det var daglig och bitter spis under hela vår förlovningstid. Så heter du inte då?
Jag inbillade mig att jag hade en uppgift, att du insåg att jag ville hjälpa dig. Det kom den där biten om min styrmor och hennes svartsjuka. Ja, nu vet jag inte ens vad du talar om. Och då skulle jag ha varit svartsjuk på din styrmor. Det sa jag inte. Jag bryr mig inte om vad du sa eller inte sa. Jag har nämligen ett förslag. Förslag? Vad då förslag? Jag har alltså talat med docent Egerman. Han förklarade att han måste hålla dig inspärrad fram till nyår, annars råkar du i elände med polisen. Och då förvandlas ditt straff för att du försökt slå ihjäl mig till minst 6 års straffarbete. Vad säger du om det? Men den 1 januari kan Egerman skriva ut dig på försök, som det heter, förutsatt att jag tar hand om dig. På så sätt är du mina händer. Jag ska nog fasen se till att hålla pli på dig, min älskade gosse. Om du svärar så där, Pauline, det klär dig inte. Jag är examinerad sjukgymnast, fullständigt oberoende, och ingen ska tala om för mig vilka ord jag till äventyrs har rätt att använda. Hör du vad jag säger? Ja. Är det fullkomligt klart? Ja. Då fortsätter jag. Det kom ett svar från Kungliga Patentverket. Returnerad ansökan. Ja, det kan man kanske säga. Kungliga Patentverket skriver: er ansökan kan inte beviljas eftersom er så kallade cinematokamera konstruerades redan 1886 av R.W. Paul, som snabbt insåg att hans invention, teatrografen, skulle sakna praktisk betydelse. Världspatentet kvarstår emellertid, London CDC nummer 18963-875, för Kungliga Patentverket, undertecknat Stockholm den 14 oktober, Q. Nilsson, patentingenjör. Frimärke och stämpel, varsågod. Kostade 7,55 kr att lösa ut det där aktstycket. Trodde du kanske att jag blev ledsen? Glad blev du väl knappast. Ach, kära Pauline. Det här utskottet ligger redan långt tillbaka i mitt liv. Cinematokameran är död. Leve den levande talfilmen. The living talking picture, med betoning på levande. La cinematografie vivante et parlante. Bort med raspbägaren från skivor. Bort med fumliga maskinister. Bort med eländiga filmsnuttar om högst 4 minuter. Men hur är det med dig, Carl? Du blir så röd. Här ser du projektorn i sin ljudisolerade låda. Här är den vita duken. Bilden avtecknar sig på vita duken. En vacker kvinna vänder sina trånande blickar mot åskådaren och viskar med sinnligt fuktiga läppar: jag älskar dig, Bertrand. Ingen större text, ingen fördröjning. Du som åskådare hör den ljuva viskningen. Den träffar dina upphetsade sinnen i samma ögonblick som den uttalas. Underverket är ett faktum. Cinematografin, mänsklighetens största uppfinning näst det förträffliga hjulet, är fulländad. Liksom alla stora innovationer, detta är löjligt enkel konstruktion. Jag blygs inte att kalla den genialisk. Men hur ska det gå till? Den vita skärm på vilken Guillotinas ansikte projiceras är genomskinlig. Bakom skärmen finns ett utrymme. I detta utrymme står en skådespelerska. Hon pratar i en mikrofon. Hon formar sin replik just i samma ögonblick som bildens hjältinna uttalar den. Mikrofonen uppfångar orden och för den via en förstärkare ut en högtalare i åskådarrummet. Voilà! La cinematografie parlant! Jag tror sannoliken att du har skapat något revolutionerande. Vi spelar in en biograffilm helt i den nya metoden och erövrar världen. Och vad ska filmen handla om? Det blir gripande cinematografi, det försäkrar jag. Massor av musik. Ska det vara musik? Ja, ett pianino på skärm. Du spelar Schuberts symfonier, arrangerade för klaver. Varför Schubert? Därför att filmografin handlar om Schubert, din dumma kossa. Handlar om Schubert? Handlar om Broder Frans och hans kärlekshandel med den unga grevinna Missy, som tog sitt liv genom att dränka sig då nu på sen hösten 1908. Men dog inte Schubert 1828? Ja, vad fan hade det för betydelse? Hon, stackars prostituerad, bara ett barn. Han, ett geni. Var inte hon grevinna? Om du ska märka ord och upphålla vid osäntighet kan du fara åt helvete. Vad jag behöver är pennor, skrivpapper, mycket skrivpapper av god kvalitet. Men Carl... Låt ditt unga hjärta entusiasmeras, älskade. En enda gång skull. En enda... Jag vill så gärna. Detta är framtiden. Ja. Pauline. Men skådespelare kostar pengar. Lappri! Vem framställer Schubert? Jag själv i all anspråkslöshet. Jag ska göra en Schubert som ingen jävla har sett eller anat hittills. Inte ens han själv. Och du är som skap till mitt. Jag? Men jag skulle ju bara spela piano. Han har inte talat om att spela piano.
Skulle jag framställa en prostituerad? Jag tror att mina fastrar skulle säga om jag har redan sagt det, att Miss är oskuld. Nej, det har du inte sagt. Jag har inte sagt det. Jo, Miss är oskuld. Men hur kunde det gå till om hon var prostituerad? Vilka enfaldiga, triviala frågor! Jag just läste bladet att filmindustrin befinner sig i svårigheter. Problemet i första hand är konstnärligt, inte finansiellt. Nya idéer ger nya pengar. Jag ser framför mig sköna, färgrika, lysande bilder. Ansikten, lämmar, rörelser. Och så musik. Och ibland undrar jag varför jag älskar dig som jag älskar dig, Carl Åkerblom. Du är tjock och du är plufsig och ditt skägg börjar gråna något alldeles hemskt. Du är inte snäll. Jag har till och med försökt ta igen mig. Du har bedragit mig 2 gånger under vår förlovningstid. Jag förstår inte om du ska ha med andra damer. Jag förstår inte vad andra damer ser i dig som är så lockande. Jag är som sagt och klarsynen drabbar mig. Det händer ganska ofta nu för tiden. Och fattar jag inte. Fattar inte varför jag faktiskt älskar dig. Nu när du sitter där i din orerar om den levande talfilmen. Nej, säg ingenting. Och allt som vi ska göra tillsammans. Då vill jag bara gråta. Och falla på knä. Och kanske till och med kyssa dina händer. Kom i min famn, Åkerblom. Det går bra at gå ind. Broder Åkerblom. Jag presenterar min trolovade. Angenämt. Väl hemkommen längtade jag tillbaka. Som synes har jag yrkat på anstaltsdräkten, men måste jag... Ja, min hustru är slutligen införstådd. Hon har gråtit hela dagen, men nu är hon glad igen. Så, ja. Ska vi skåla? Mm. Vad sägs om ett gemensamt projekt mot kaos och upplösning? Ursäkta att jag frågar, men vad säger er hustru? Hon säger gång på gång, vi älskar oss. Vi älskar oss. För ett ögonblick sen relaterade jag för min trolovade ett projekt av världsomspännande betydelse. Gemensamt? Utomordentligt gemensamt. Skål! Aktiebolaget OV Film har äran presenterat den första och absolut enda levande talfilmen i världshistorien. Glädje, flickans glädje. Kinodrama i 3 akter av och med Carl Åkerblom, Mia Falk, Pauline Thibault, Osvald Vogler med flera. Detta gripande cinematografdrama utspelas i Wien på 1800-talet och handlar om den passionerade kärleken mellan geniet Franz Schubert och glädjeflickan Mitzi Fight. Underbara scenerier, strålande musik, stor skådespelarkonst, urvärldspressen. Ingen kan förbli oberörd. Moldeavisen.
Goddag, fröken Thibault. Goddag, fröken Falk. Goddag, fru Berglund. Har du sålt något? Ja, 11 biljetter. Alltså, inte mer. Ja, det är inte dåligt, ska jag säga. Man betänker vår avsides belägenhet. Och så vädret förstås. Ja, och så vädret. Ja, ja. Vill magister Landahl vara snäll och sätta upp en ny affisch? Den har blåst sönder den där utanför. Ja, det blir nog bra med det, fru Berglund. Ska ju kallna ordentligt fram på kvällen och bli nordanstorm och värre snö. Så folk får svårt att ta sig hit. Har inte Åkerblom syns till? Nej, han tar sig nog en sväng genom byn. Ja, Grånis är ju hans gamla barnhostrakt. Ja, jag sitter i biljettluckan om det skulle vara något. Stenbjörka, Storforsen, Videvik, Mörktjärn och så Grånäs då. Ja, triumftåg har det väl inte varit? Har du inte haft mat och husrum? Har du inte fått dina 15 kronor i veckan hur punktligt som helst? Jag är faktiskt trött. Ja, men du kan dra åt helvete. Se bara från hur du vill ha det, men gnäll inte. Jag har sett glädjefickans glädje 16 gånger. Det är mitt livs stora konstupplevelse. Ja, jämt åsynen av batavernas sammansvärjning nere på Nationalmuseum i Stockholm. Fröken Falk, om ni tillåter, men ni kommer minnas den här tiden, tro mig. Ni kommer att minnas... Så var tacksam. Kyss mig långsamt i arslet. Hörru Mia Falk, jag har tålt dig länge nog. Jag har stillatigande sett dig i säng med Åkerblom. Jag har utan att bråka hört hur ni har skålat på nätterna. Jag har utan invändningar tolererat dina förolämpningar och svalt dina förutmjukande anspelningar. Har du tänkt på, Mia Falk, att det finns en punkt då ingenting i världen har någon betydelse i jämförelse med njutningen att få trycka in det här glödheta strykjärnet i ditt elaka lilla tryne? Fan, jag skojar ju bara! Jag tänkte väl jag det. Kan väl inte hjälpa att Åkerblom är efter mig som en bålgeting? Säkert inte. Nå, då så. Nu tar det till ordentligt med snöande. Hörrni, så här låter det när stormen kommer från hejarna. Jag måste ju få min föreläsning. Ta det lugnt, inte förrän som 2 timmar. Petrus får väl upp biografduken någon gång? Jo, jag väntar bara på att Åkerblom ska hjälpa. Han kan väl veva cinematografen? Jo, jag vet inte. Jo, jag tror jag kan. Det... Men kan han ladda? Ja, nej, jag vet. Men det behöver han förresten inte, för jag kommer ut och hjälper honom i mellanakterna. Ja. Det blir alltså 2 mellanakter och då ska han tända ljuset i lokalen och sälja gotter. Under tiden så laddar jag om. Hur är det, mostan? Ingen fara för här grånet. Alla förkylda. Ungarna snorar, föräldrarna harsklar och de gamla de har feber. Ja, det är bara att finna sig och inrätta sig som prästen sa. Hur kan magistern... Var är idag? Shh. Jag skolkar. Tror fröken jag skulle försöka en upplevelse för plikten. Upplevelsen är den sökande människans enda verkliga plikt. Jo, kanske det. Jag måste stryka färdigt. Ja, jag måste sätta upp en ny affisch utanför entrén. Den gamla har blåst ner. Jag har tandvärk. Jag tror jag skiter i det här. Jag tar tåget till Falun. Godståget stannar i Grånäs 3, så jag hinner om jag ger mig av genast. Den här tanden är öm och jag tycker att den har lossnat. Och doktorn sa att han måste skära upp tandköttet och rensa, men just då hade jag inte någon verk, så jag tackar nej. Har Pauline förlorat talförmågan? Antagligen. Då ger mig väl av då. Ingen avskedskyss. Så du blir inte arg om jag reser, va? Nej, Mia, jag blir inte arg. Jag är bara så överallt förstånd, ledsen och trött. Gå nu innan någon ser att jag är av. Du borde nog söka en tandläkare så fort som möjligt. Det luktar lite konstigt.
Det var ju för din skull som jag följde med på det här äventyret. Fan också. Pengarna. Kan vi inte sticka båda två och lämna de här jävla gubbarna och hela skit? Ja. Gå genast. Det sannolika existerar inte eftersom du postulerar förekomsten av det osannolika. Därför kan heller inte det sannolika accepteras eftersom det förutsätter detta som vi benämner det osannolika. Just det, ja. Eftermiddag, min Paulina Liljevit. Finns det något ätbart? Köttsoppa och smörgås. Hur är det med Osvald? Jag vet inte. Doktor bakfylla. En fru reste så har det bara gått ut. Tvärtom nu när han får dricka som han vill så har han blivit riktigt sammanhängande. Han är i alla fall 78. Vad har du gjort av Mia? Jag vet inte noga. Vad var det där för tonfall? Mm. Du verkar i alla fall vara på ett avundsvärt humör. Ja, ja. Har du hållit hus hela dagen? Grånäs är ju mitt barndomsland. Det visste du kanske. Pappa byggde ett stort sommarhus några kilometer härifrån. Halvvägs uppe i berget. Jag travade runt. Jag travade omkring. Jag gick skogsvägen upp till kåken. Undrade om kanske någon bodde där. Det fanns inga fönsterluckor för fönstren. Han var mörkt och tillbommat. Fotspår i snön. Och hjulspår. Nästan lite spökaktigt. Älven flöt där nere, djupt där nere. Svart och blank. Och snön föll och föll. Och ibland blåste det. Och dubbelbjörken svängde sina blanka grenar. Fru Berglund var inne och sa att hon hade sålt 11 biljetter. Landal! Landal! Ja, här är ingenjören. Du måste placera projektorn. Ja, precis vad jag tänkte föreslå. Hyggligt av magistern att hjälpa till nu när arbetsstyrkan är decimerad. Var är Mia någonstans? Ja, henne får du väl hålla reda på själv. Vi placerar projektorn uppe på läktaren. Och så drar vi den elektriska ledningen ner till rampen. Och så sätter vi starkare proppar i propptavlan. Högtalarna är på plats. Jag ska bara ansluta mikrofonen här. Ja, måste säkra upp. Annars ryker propparna tvärt som i Besna och Lennheden. Ja. Då vi slår på bågljuset. Har magistern tvååringar? Jo, det har jag väl. Men han ska väl... Ja, den. Vi ser det. Jo, ja. Tar jag det så. Då tar vi den där. Där. Snälla ingenjör, det är väl både olagligt och farligt. För konsten finns inga lagar. För konsten är allting farligt. Nu ställer vi projektorn längst fram i räcket. Ja, men folk brukar tycka om att sitta på läktarens första bänk. Kan inte hjälpas. Vi måste stänga läktaren även om vi får utsålt. Det är brandförskrifter, magister. Det är farliga leksaker det här. Vi måste ställa... Brandsläckaren här på läktarna. Ja, det är redan avklarat. Nitratfilm exploderar som krut. Förstår magistern, det är jävligt eldfarligt. Ja, det är precis vad jag ser bra där om dagen. Det var 19 biografteatrar som brann upp förra året i Italien. 117 personer strök med. Jag som väntar med bilen. Jag är Karls styrmor. Och jag är hans fästmö. Eftersom Karl står under förmyndare är väl fästmöskapet tämligen tveksamt.
Vuxen man äger att utan förmyndares hörande ingå förlovning, trolovning eller därmed jämförlig icke-ekonomiskt betingad förbindelse. Får jag sätta mig? Förlåt, naturligtvis. Här är lite stökigt, men vi har blivit försenade av snöstormen. Varsågod. Så det ska bli... Vad heter det? Till exempel biografförevisning. Förlåt mina damer. Naturen kallar. Osvald, glöm inte att ta på dig någon. Ja. Professor Vogler förmodar jag. Kan inte fröken sätta sig? Visst. Tråkigt nog så har jag ingenting att bjuda på. Jag har inte kommit hit för att dricka kaffe. Det kan jag kanske förstå. Ja? Jag bör i ärlighetens namn informera fröken om att Karls förmyndare har skrivit till professorskan Vogler. Eftersom professorskan har finansierat företaget. Häromdagen fick han ett utförligt svar på sin skrivelse där professorskan meddelar att hon på sin makes enträgna uppmaning har dragit sig ur alla åtaganden och ingenting vet om projektets vidare öden. I ett postskriptum nämner hon att ingenjör Åkerblom och professor Vogler gemensamt satt sprätt på 72 000 riksdaler. Och att fröken Thibault numera skulle vara organisatoriskt och finansiellt ansvarig. Jag vore tacksam om fru Åkerblom hade älskvärdheten att redovisa skälet till det här besöket. För all del, fröken Thibault. Jag kommer för att hämta hem min tokiga styrson. Om jag säger nej? Jag kan kanske säga att jag hyser en motvillig beundran för er, fröken Thibault. Dessutom har vi något gemensamt. Och det är vår kärlek till gossen Karl. Vi älskar honom, så enkelt är det. När jag blev hans styvmor var han 26 år, men fortfarande ett barn. Ett högst försummat barn, skulle jag vilja påstå. Illa åtgången av kamraterna och de äldre bröderna. Han var rädd. Snäll och flitig. Förfärligt renlig och ambitiös. Ängsligt pedantisk. Den stora svårigheten var att han drabbades av raserianfall. En gång slog han faktiskt sönder min näsa. Jag vet inte varför Åkerblom berättar allt det här som jag redan känner till. Ni vet bara vad min styvson har råkat säga. Sant. Vill fröken vara så snäll och inte röka, det generar mig. Förlåt. Jag är rädd om det här slarviga gamla barnet. Jag vill ge honom lite trygghet. Det vill jag också. Då han inser att hans storstilade projekt har gått all världens väg. Ja. Nå. No. Nej. Om ni kan trösta fru Åkerblom. Om ni kan trösta er så är Karl och jag ganska olyckliga. Vi grälar om minsta småsak. Han ljuger för mig hela tiden trots att han inte behöver ljuga. De där veckorna i februari när vi spelade in vår film Glädjeflickans glädje var ett grandiost helvete. Jag skulle spela Mitzi. Det är den kvinnliga huvudrollen. Men så fick han syn på en ung aktris som heter Mia Falk. Och så förförde hon honom och så var jag ute ur sammanhanget. Och gick på mindre än 20 minuter. Och professor Vogler som skulle skriva manuskriptet, han kom varje dag med ändringar och nya repliker. Och han och Karl och Mia gaddade ihop sig mot mig. Vad skulle jag göra? Jag tyckte om dem alla tre. Jag har bestämt lite sherry i väskan. Tack. Och pengarna forsade. Just då var det inga problem eftersom fru Vogler insåg att hennes älskade man var gladare och friskare än på åratal. Så hon betalade. Och så blinkade vi konspiratoriskt åt varann och jag försäkrade att bara mästerverket blev färdigt så kommer pengarna tillbaka. Men så betackades rena filmbolaget efter andra och där satt vi med glädjeflickans glädje. Den första och hittills absolut enda levande talfilmen i världshistorien.
Då sa vi till varandra att nu ger vi oss ut på turné. Vi hyr lokaliteter undan för undan och en dag ska vi bli synliga. Och då kommer framgången. Men så ville Fågler plötsligt bli av med sin snälla fru och så reste hon hem med pengarna. Så, nu är det som det är, fru Åkerblom. Det vore kanske dags att sätta punkt. Jag har fortfarande 653 kronor och 70 öre i den här kassaskrin. Och hur länge räcker de där 653 kronorna om jag törs fråga? Ja, så det beror väl på intäkterna. Ja. Är det ogrannlaga att fråga hur fröken Thibault träffade min styrson? Han har inte sagt något. Han har sagt åtskilligt. Någon hade öppnat hans ögon, hans tidigare existens hade varit en illusion och så vidare. När jag ville veta mer blev han mycket sträng och bad mig att äntligen hålla mig borta. Jag kan inte neka till att jag blev betryckt. Får du vara lite mer? Jag träffade honom en augustikväll för 2 år sedan. Han sjöng i akademiska kören och jag spelade klaverstämman i Brahms Liebes Liedervalser. På efterfesten så blev Carl Åkerblom ganska bråkig. Någon hyllade Leibniz och Carl blev rasande och började citera Schopenhauer. I medlidandet vinner vi en högre befrielse. Eftersom vi gör oss fria från det själviska viljandet och känner gemenskap med all världens lidande. Hans vackra, fina, vackra ögon var mörka av vrede. Den tjocka, klumpiga, blyga, ängsliga människan. Jag såg på honom och sen blev det en förfärlig uppståndelse. Han fick tag i en ostkniv och skar sin antagonist i kinden så blodet sprutade. Tack, jag erinrar mig. Han hamnade ju på hospitalet och jag skrev till honom. Och fick vackra svar med dikter och teckningar. Och så började jag besöka honom och så förlovade vi oss. Hemligt, förstås. Och så försökte han ha ihjäl er. Det kan man kanske säga, ja. Och nu är vi alltså här i Grånäs. Och 653 kronor från slutet. Ungefär så, ja. Och sen? Det är likgiltigt, fru Åkerblom. Det bekymrar er inte. Jag befinner mig bortom den slags bekymmer, fru Åkerblom antyder. Så är det markabelt. Skulle det vara en komplimang? Det här kunde kanske vara till nytta. Nej, tack. Inte det? Jag förstår. Och nu vill jag att fru Åkerblom går. Jaså? Ja, förlåt min bristande hövlighet, men jag vill avstyra ett sammanträffande. Naturligtvis. Farväl, fru Thibault. Farväl, fru Åkerblom. Ja. Hur är det fatt? Min man dog för 6 år sedan. Han var sjuk i flera år, men det blev tomt allra närmast, om jag får säga så. Sen gifte sig min dotter. Det var en olycka. Allting var... är... bedrövligt. Så dog sonen? Han omkom i en flygolycka. Han var meteorolog. Studerade åskformationer. Ja. Sen blev jag så rätt trött. Var det Karls sjukdom? Inte första gången och inte andra gången. Men det där som hände med er, fröken Thibault.
Jag kände ju till hans svartsjuka och fick skylla mig själv. Så är det med Carl och hans styrmor. Han vilar på mitt hjärta. Och jag varken vill eller kan välta bort honom. När jag kom i huset var jag ungefär lika gammal som ni. Fick inte på. Redan första dagen kröp han ihop ovanför mitt hjärta. Precis här. Och det blev han liggande. Ibland blev det ganska sårigt. Och nu har jag tagit över ansvaret. Fröken Thibault tror kanske att jag är svartsjuk. Är det så förfärande otänkbart? Det är kanske lite naivt. Men jag älskar honom. En livskatastrof låter sig inte bevekas, fröken Thibault. En känsla är en person där. Ett sjukhus, medikamenter, löften, döden, vänskapsrelationer, omsorger, disciplin, kärlek om ni så vill. Allt det där är tillfälligheter, tunna trådar. Jag är bara trött av att vänta. Åkerblom besöker inte kvällens föreställning? Inte jag, men min dotter Karin. Karls halvsyster. Som just är på besök med sina små pojkar. Karl och Karin är mycket festade vid varandra. Adjö. Vi kan inte bo. Osvald. Förlåt, jag blev lite frusen. Men varför sitter Osvald här? Jag vill inte störa. Kom, nu ska vi ta och ge Osvald och allt att dricka. Och så ska vi ta och bädda ner honom. Slå på strömmen, broder Landal, slå på strömmen. Var inte rädd. Det värsta som kan hända är att grånen ska gå tempel och karlfart till väders. Bra, majestern, bra på öringarna i helmåtten. Jo, de gjorde det med den äran. Och jag vevar och vevar. En, två, tre. Bättre, han kommer ner nu. Jag stänger av och kommer ner. Har du sett till Mia? Vad håller jäntan hus? Nu får vi leta. Ja. Mamma var här. Ja, det var nog lika bra att du höll undan. Ja, jag vill inte ha någon redovisning, tack. Oroa dig. Ja, där igen. Nu så drar vi upp biografstycket. Ja, ingenjören. Nu är det bara till att hissa segel på vår farkost som ska föra oss till de gåtfulla skuggornas gränslösa kontinent. Nu får du verkligen ta reda på Mia. Hon har rest. Har hon rest? Hon har rest, ja. Jaså? Jaså, hon minns han. Naja, det är ingen riksolycka. Tar du det så tranquilt? Ja, henne kan vi faktiskt vara utan. Dessutom sparar vi pengar. Hon var dyr i drift, det lilla ljudet. Hur ska vi göra då? Du övertar rollen som mitt sim. Jag kan ju inte replikerna. Försök inte, det kan du säkert. Förresten, kan du lösa innantill? I mörkret, här på scenen. Ja, men hon kan för fan hålla en ficklampa. Och vem ska hålla ficklampan? Om du ska vara Schubert och jag ska vara Mitzi. Osvald ska tala de andra rollerna och Petrus ska veva projektet. Det var då ett jävla tjat! Det är väl dags att släppa in publiken? Då släpper vi in publiken, magister Landal. Och så eliminerar vi lokalen. Ska skicka till! Jaha, välkomna då. Då går det bra att stiga på. Kan ni vara? Det här är alltså lärarinnan i Frostnäs, Märta Lundberg. Hon har tagit sig hit på skidor. Ja, pastor Eriksson, han kommer ju inte för han har snuva.
Och där är fru Persson. Och henne har jag bjudit. Hon går ingenstans sen maken tog livet av sig förra hösten. Han var ju grubblande. Och Algot Frövik, han har så ont i sina leder. Han är nästan invalidiserad. Och det är ju särskilt plågsamt nu när kylan sätter in. Men är det frågan om kultur så kan ingenting hindra honom från att komma. Och landsfiskar Larsson har sannoliken tagit sig hit. Ja, det hör inte till vanligheterna. Men han är ju inte ute i tjänsteärende utan han har intimt med Hanna. Ja, det är hemligt som katten. Men alla vet. Ja, och så är det Fredrik Blom. Han var kantor i Frostnäs, men söp sig sönder och samman. Han är kvar nu på en liten sjukpension och han forskar i koraler från Skattungbyn. Och där är lilla fru Bergman, Åkerbloms syster. Är det dags? Mm. Det är dags! Ja, publiken har redan kommit. Vi ska börja vilket ögonblick som helst. Jag har glömt vad jag ska säga. Du går in framför dörren och önskar välkommen. Och så säger du att Grånäs, kom ihåg Grånäs, i detta ögonblick är centrum för världscinematografins konstnärliga expansion. Ja, du behöver inte tjata. Jag vet min roll. Ja, men då så. Mm. Hur känns det? Jag är väl lite yr. Jag vill påstå att det snurrar riktigt duktigt. Klarar du det nu? Ja. Nej, men Kajsa! Käraste lillsys, kommer du för att titta på brorsans spektakel? Nu blev jag glad. Småpojkarna var krassliga hela hösten så doktorn anbefällde luftombyte. Vi åkte upp hit för 6 veckor sedan med mamsen. Jag har det så härligt. Du måste komma och hälsa på. Mm, jag är inte ensam. Nej, jag vet. Var har du din Pauline? Här är hans Pauline. God afton. Mm. Välkommen. Tack. Åh, vilken vacker klänning. Ja. Men det är inte precis 1800-tal. Du kan väl komma in efteråt och säga ju, även om du inte tyckte att vår föreställning var något vidare. Ska vi inte börja någon gång? Jag har redan klockan över 8 av allt och döma är publiken fulltalig. Om jag kanske får räcka pastorskan en hjälpande hand ska förskaffa pastorskan en utmärkt plats. Och ingenjören kan väl bara slå gånggången när vi ska börja så jag vet att jag ska släcka lys och veva igång projektorn. Jo. Ärade publikum, i urtidens hemska grottor samlades urtidens människor för att i ett ofattbart överskott av lust måla gestalter på de fuktiga väggarna eller snida figurer eller hamra fram de märkvärdigaste smycken. Genom mäktiga stormar på oframkomliga stigar i all tänkbar obekvämlighet kom andra människor för att beskåda de målade gestalterna, de utskurna figurerna eller för att hålla den slipade bärnstenen i sina händer. Kan man bli annat än rörd? Jag frågar, men det är en retorisk fråga. Jag kan inte se att någon av de här närvarande personerna, framför eller bakom detta solkiga skynke, har fattat storheten i aftonens... Ja, vad är det?
Du kom i alla fall, min älskade Mitzi. Vad som än händer måste du veta att jag älskar dig, min egen Frans. Spela för mig, min käraste. Spela för mig. Jag tror att det brinner i förstugan. Det brinner i proppskåpet, det är just vad det gör. Ingen panik, jag har en ficklampa. Jag kilar ner med brandsläckaren. Men det brinner i taket också. Var det inte rasar? Kan det det? Oh. Men vad? Har vi oss en kaffeslurk? Det kan vi behöva. Jag tror att vi har kvar flera paket med julgransljus. Ja, det finns både stora och små paket och tjocka, utbrända eller halvbrända ljus. De blev över från julfesten. Jag får borta idéer. Spelar någon lugnande för dem? Ja, just det. Säga ett ord. Jag har ett förslag. Vill mina ärade låna mitt förslag ett välvilligt öra? Jo, visst. Nåväl.
Vi är en liten församling som har trotsat elementens raseri och de elektriska demonernas ondskefulla anslag. Mm. Vi har ljusen, vacker belysning kan man säga. Vi har lekamlig spis, det finns värme i kaminen. Vi har musik. Vi sitter här. Vi låter dramat ta gestalt i vår krets. Vad säger som det? Vad säger du? Professor Vogler, månen, om jag får be. Magister Landolf. Månsken är på bänken. Och på mig. Trycker till på. Musik. Kära vänner. Vi förflyttar oss alltså till Wien. År 1823. Det är en varm, nästan kvav månskenskväll i augusti. Vi befinner oss i ett magnifikt palats, eller rättare sagt i palatsets lummiga park, där statyerna skimrar i skymningen, fontänerna spelar. De franska fönstren står öppna mot skymningen. Festens salar strålar av ljus, dansmusik, skratt och stoj. På en marmorbänk sitter Franz Schubert. Det är alltså jag som är Franz Schubert. Och jag är djupt försjunken i tankar. En underskön kvinna närmar sig. Tveksamt, nästan sjukt. Du kan komma nu, Pauline. Får jag slå mig ner? I snod. Jag stör dig. Och jag ber, sitt här några ögonblick i månskenet. Jag vill tacka för ert musicerande. Åhörarnas likgiltighet måste ha sårat er. Nej, nej, jag blir varken sårad eller ledsen. Greven är dessutom ytterst generös. Han har till och med erbjudit sig köpa min sista kvartett för en häpnadsväckande summa. Förutsatt att han får ge ut den under eget namn, förstås. Men hur kan han så tillåta? Jag kan gärna skriva en ny. Det kan inte greven från Svagnit. En hemlighet, herr Schubert. Jag är inte alls någon grevinna. Fru grevinnan är ingen grevinna. Men jag är bara en liten hora. Ja, men jag... Min styrfar har just sålt mig till baron Sirodon. Baron Sirodon? Ja, han med alla komedierna och de där lustiga farserna. Han är kolossalt rik. Äger två slott i Ungern, fyra vingårdar i Provence och dessutom våningar i London och Wien. Jag får bo i en av de där våningarna. Jag förstår. Det var mycket bra för mig att baronen köpte mig. Han är inte särskilt snäll, det kan jag inte säga, men han har lärt upp mig. Så baron Sirodon köpte er? Mm. En läkare undersökte mig och intygade att jag var oskuld. Min styrfar gav mig 2,5% av köpesumman. Det var ju snällt av honom. Det måste man säga, inte sant? Jo, ja, det måste man ju säga. Men det allra roligaste av allt sammans, det är att jag fortfarande är oskuld. Så hänsynsfullt av baron Sirodon. Blåsa. Ska vi kanske gå in? Nej, herr Schubert, låt oss stanna här ute. Jag tycker om när det susar i ekarna vid flodstranden. Ja. Ja, så är det. Men ni skrattar. Jag tänker på att vi är sålda och köpta, fröken Mitzi. Jag har säkert varit åtskilligt dyrare. Tjänstefolk, garderob, hyra, ekipage, oräknat. Jag blir faktiskt lite stolt när jag tänker på hur kostsam jag är. Minst 5,000 gulden. Jag ska inte avslöja priset på min kvartett. Och jag håller er hand. Och ni biter naglar, herr Schubert.
Se, där har jag min förflugna duva. Och förlåt, baron Cyrodon. Men det var så varmt i balsalen och jag har nog lite feber. Det här är... Skulle jag inte känna vår älskade mästare och hela vin och sjunga en sång? Angenämt att göra er bekantskap. Synnerligen angenämt. Ett lämpligt sammanträffande. Jag bevistade eftermiddags en repetition av min senaste komedi, Kvinnans nyck. Förtjusande spelad framförallt av Madame Sassari. När jag komplimenterade henne beklagade hon sig. Vad bekymrade den stora aktrisen? Ja, sjunger en liten visa, bara några rader. De återkommer ju varje akt, så är det så att säga hennes signatur, om jag Schubert förstår hur jag menar. Folk kommer till den. Så här. Min lilla katt. Vad vill du mig? Lilla katt. Lilla katt. Jag älskar dig. Bedårande poesi. Kompositören, en mobil hantverkare, har inte fattat poemets subtila obscenitet. Jag frågar utan omsvep, kan ni hjälpa mig? Min lilla katt, vad vill du mig? Min lilla katt, min lilla katt, jag älskar dig. Så ungefär. Det är sant som man säger. Ni är en mästare. Vill ni ha godheten att teckna ner noterna? Se på ögonblicket. Och betalningen? Efter önskan, herr Baron. Jag ska lära dig att löpa. Inte här, Paul. Inte här. Inte nu. Jag finner dig armarna på den där skelögda smutsiga musikanten. Förlåt mig. Du ska följa munnen med jodtinktur. Och sen ska vi rena oss med ett rosenlavemang. Men först ska vi ta en liten ritur. Nej, inte här. Jo, här. Jag svalmade var sen. Ursäkta, jag är faktiskt kvar. Jaså? Är ni här? Det såg jag inte. En ersättning för er lilla medin. Varsågod. Tack, herr baron. Ordna er klätsel, fröken Fright. Vi ska dansa kvällens pavan med kandelabran och vi får inte sedera. Räck mig er hand, fröken Fright. Farväl, mästare. Jag kommer utmärkt väl ihåg er förtjusande melodi. Franz Schubert stod utanför de höga fönstren och betraktade den gravitetiska dansen. Han grät av förödmjukelse och plötslig insikt. Nu är första akten slut. Den som vill applådera kan göra det precis här. Nu blir det scenombyte. Vill publiken vara vänlig och sätta sig här? Klaveret där. Är det någon som vill ha fåtår? Det finns bra med kaffe i termosarna. Nej då, en akt har vi spelat och de två följande akterna är inte så långa. Ja, jag frågar inte för att det var tråkigt. Tack. Tack, inget vin och bröd för mig. Här på slutet insåg väl Schubert hur han skulle gestalta sista satsen i sin stora symfoni. Jo, visst. Ursäkta oss. Ja, visst. Innan teatern fortsätter så skulle jag, om det tillåts mig, vilja läsa upp något som jag för länge sedan fann i en bok. Det är kort sagt berättelsen om en ung man som söker sin väg. Men det är som om själva sökandet hade blivit huvudsaken och skymde det han sökte. Ja, nu ska jag läsa upp det författarna skriver. Du klagar över att du ropar och att Gud tiger. Du säger att du är instängd och att du är rädd för att det är ett livstidsstraff, trots att ingen har sagt något. Betänk då att du är din egen domare
och din egen fångvaktare. Du fånge. Stig ut ur ditt fängelse. Och till din häpnad ska du finna att ingen hindrar dig. Verkligheten utanför fängelset är visserligen förfärande, men aldrig så förfärande som din ångest långt där inne i det låsta rummet. Ta ditt första steg mot friheten. Det är inte svårt. Det andra steget är redan svårare, men låt dig aldrig besegras av dina fångvaktare, som bara är din egen rädsla och ditt eget högmod. Ja, det var väl alltihop det. Ska Märta inte ha en slurk kaffe? Jo, tack snälla. Nu måste vi börja andra akten. Så här ser det ut. Bakom en skärm klädd med trasigt tyg finner vi Schuberts enkla viloläger. Under det högra takfönstret ser vi en järnspis med några odiskade utensilier av enklaste slag, ett taffelpiano, några stolar och ett trasigt bord. Jag hoppas nu att ni, mina ärade, kan föreställa er allt detta. Tillsammans med den nästan outhärdliga stanken av mögel och smuts. Och det är primitiva medikamenter som mästaren tvingas använda för att bekämpa sin pyrande förruttnelse. Han har besök av en god vän, Marcus Jacobi, den av alla respekterade organisten i Treenighetskyrkan. Du säger ingenting. Du får ge mig lite andrum. Du är min vän, Jacobi. Vi har tillsammans spelat igenom hela symfonin. Du är den enda som jag förtrott mig åt. Det är ett stort verk. Ja, stort. Inte sant. Mitt största. Jag menar långt. Långt? Som din vän måste jag vara uppriktig. Du tycker inte om min symfoni. Ansatsen är genialisk. Jag tröstar mig inte. Jag är inte här för att trösta. Förlåt. Du berättade att du sökte efter en duglig lärare för att inhämta undervisning i kompositionsteknik. Hur blev det med det? Jag saknade mod och pengar. Det var synd, Schubert. Din symfoni lider av de förfärligaste felaktigheter. På flera ställen förefaller mig violinerna och treblåsarna ospelbara. Och vad är det här för någonting? Det här låter ju fullständigt barockt. Det ska låta barockt. Ja, sista satsen. Det märker ursinnig. Det är avsikt. Hur många gånger i denna tjatande, tuggande oändlighet upprepar du huvudmotivet? Jag har inte räknat. Du måste förlåta mig min uppriktighet. Jag kan ha fel. Du måste räkna med att jag kan ta fel. Motivet. Huvudmotivet, det ständigt återkommande motivet, är ett utrop av glädje. Jag stod här vid min skrivpapet, jag kunde inte undgå att... Jag kunde inte undgå att i varje ögonblick känna i min kropp, i mitt kött, i mitt kön, i mina nerver,
i mitt hjärta, i mitt hjärtas förskräckta skenande sjukdomen molade och grävde. De vedvärdiga medicamenterna förgiftade mina nerver. Varje minut. Jag var i helvetet. Men Gud skänkte mig det här glädjeropet, det här ropet som är så kort. Och det lindrade. Gjorde smärtan oviktig, sjukdomen betydelselös och medicinens raseri till avlägsna ekon. Jag tänkte att min avsikt var att jag trodde att andra människor som plågas av sin förödmjukelses helvete som jag plågas. Jag tänkte att jag vill ropa till dem, liksom till mig själv. Jag ropar så länge och så ofta att smärtan blir overklig och sjukdomen fantom. Ja. Den stora formen har aldrig varit din form, Schubert. Du är ingen Beethoven. Du är Franz Schubert, det är bra som det är. Men vilka omarbetningar börjar jag gripa mig an? Jag kan bara ge dig ett enda råd. Jag förstår. Förlåt mig. Nej, be inte om förlåtelse, broder Jacobi. Du har gjort din vän den största av alla tjänster. Nu måste jag gå. Jag har sagt sanningen. Jag måste gå nu, jag har mässan klockan till. Farväl, min vän. Farväl. Jag sjunker. Jag sjunker. Stig in för all del. God afton, min Frans. Här sitter du och kurar skymning fast det är så paradisiskt vårväder. Ska vi inte ta en liten promenad? Inte långt, bara så mycket som du orkar. Du är glad, mitt hit. Varsågod på namnsdag. Du får lov att slå dig ner och berätta. Jag ser ju att något har hänt. Jag har givit en stora polsyrodong på båten. Jag öbar om syrodong med era komedier och farser och rosenlavemang och små piskor. Och vad säger din styrfar? Just i detta ögonblick stavar sig min herr styrfar genom ett brev som underrättar honom om sakernas tillstånd och mina alldeles egna beslut. Ett brev? Du kan knappt skriva ditt namn. Jag har dikterat. Oh, och vem har mottagit din diktamen? En student. En student? Fråga inte så fånigt, Frans. Kärlek. Den stora. Den allt omfattande. Kan han försörja dig? Han kan knappast försörja sig själv. Men jag har fått en tillfällig anställning i kören på Folkteatern. Du har ju dina smycken. Jag har lämnat tillbaka alltihop. Vad sa herr baronen? Jag skulle genast få nyckeln om jag gjorde allt det där som han tycker bäst om. Och så gjorde jag det eftersom jag hade lite bråttom. Men då ville han inte alls släppa iväg mig trots att han hade lovat, utan klodde upp mig ganska ordentligt. Vill Frans se min rumpa? Den är faktiskt riktigt färdig. Nej, tack kära min. Tvärt jag kom ut. Den där stora blåsiga parken med Alena ner mot Donau. Jag blev så vansinnigt munter så jag gallskrek. Jag kan göra vad jag vill. Och det första jag ville var att plocka de här blommorna. Och sen ränna hit och gratulera på namnsdagen. Berätta om allt som hänt mig under bara några timmar. Och studenten? Hon har föreläsningar hela dagen så vi kan inte träffas förrän ikväll. Får jag kanske bidra till aftonens fröjder? Du är den godaste, käraste. Jag måste få kyssa honom, min lille Frans. Nej, inte kyssas. Nej.
dig samman, Carl. Carl, jag vet att du kan. Om du vill. Och jag vet att du vill. Carl, hör du? Ingenting farligt. Hör du? Ingenting farligt. Jag ber om ursäkt. Ursäkta. Jag förstår inte vad som kom åt mig. Jag är i vanliga fall en ytterst behärskad natur. Ja, jag tänkte att vi skulle fortsätta och avsluta vårt drama här. Sina löv. Franz Schubert är svårt sjuk och lever på allmosor från brodern Ferdinand. Detta är situationen denna gråmulna torsdagseftermiddag i slutet av oktober. Vi erinrar oss säkert begynnelsen av vår biografförevisning. Nu är vi där igen. Samma bilder, samma misär, samma ord. Schubert säger alltså: du kom i alla fall, min älskade Mitzi. Vad som än händer måste du veta att jag älskar dig, min egen Frans. Mitzi, min lilla Mitzi. Mitzi, här är min sista sonat. Vill ha godheten och överlämna materialet till min bror Ferdinand. Så. Nu ska du gå. Jag skiter på mig och kräks och det luktar förfärligt. Jag kommer för att säga farväl. Jag och min student ska resa till Paris. Vi reser om några timmar. En sån glädje. Farväl, min kära, älskade stackars Frans. Greve Marcel Feit, med er tillåtelse. Lilla Mitzis styrfar. Fasansfullt. Det finns ingen gud. Min styrdotter. Jag är döende. Visa mitt förmjukande tillstånd, den respekten. Att här greven talar uppriktigt. Mitzi, mitt stackars barn, min lilla flicka, har tagit sitt liv. Hon var så lycklig. Och skulden till hennes död åvilar er, herr Schubert. Skulden, vilken skuld? Hon älskade er med kvinnobarnets mäktiga lidelse. Och var beredd att offra allt. En lysande karriär, en härlig älskare. Försmådde en faders kärlek. Allt kastade hon bort i sin förblindade kärlek till en usel musikant. Idag på morgonen klockan 10:30 anmälde min betjänt ett besök. Jag gick ut i förmaket och mötte där två civilklädda polisofficerare. Som så skonsamt som möjligt meddelade mig att min dotter hade återfunnits under Tegenbrücke där hon fastnat vid en träpåle. Men studenten... Förstår inte vad ni talar om. Vilken student? Hur kan ni veta? Mycket enkelt, herr Robert. Och skräckinjagande påtagligt. Min dotter förde en kombinerad dagbok och kassabok. Varsågod. Tag och läs. Läs och betänk. Och låt skammens rodnad flamma på era av utsvävningar härjade kinder. Om jag inte visste att ni inom kort kommer att dö den fasansfulla död som straffar rucklaren, så skulle jag mana er till duell. Men jag vill inte förkorta era lidanden. En straffande gud håller sin hand över ert huvud, herr musikant. Hämnden är min, säger herran. Ursäkta. Ursäkta mig. Utanför den där dörren väntar några hövliga herrar. De är utsända i vinternatten av min hustru.
Och deras uppgift är att samla ihop det som finns kvar utav Osvald Vogler. Och därefter avleverera honom i hospitalets trygghet. Hur många gånger har inte människorna i sin dårskap spärrat in profeterna i sina fängelser? Osvald. Men vi har ännu aldrig kallat på änglarnas härskaror. Bruset av deras vingar har ännu inte nått de fåvitska människobarens öron. Osvald. Utom i några få undantagsfall. Jag tänker närmast på Beethoven. Det finns alltså vittnesbörd. Sluta nu. Nej, jag vill tala färdigt! En dag dånar mörkret över städerna. En dag fräter maskarna era ruttnande kroppar. Era inälvor ska tränga ut genom de skamliga öppningarna. Genom de som finns. Och de som den stora drakens änglar sliter fram ur tarmarna på er. Jag fryser, kan inte jag få min överrock? Herr Vogler? Nej, det finns inget försvar! Herr Vogler talar om fel dag. Talar om fel dag? Alldeles fel. Men mitt raseri? Vad ska jag göra med mitt rättmätiga raseri? Stackars herr Vogler. Här är herr professorns hatt. Och ytterrock. Så. Farväl då, Osvald. Var är galoscherna? De glömde vi i Avesta. Stormen har bedarrat. Ja, hur är det? Är det slut på skådespelet? Vadå? Ja, jag visst. Du menar biograffilmen. Biograffilmen är praktiskt taget slut. Den är redan slut. Ja. Men är det något kvar? Lite, men inte mycket. Pauline spelar några takter. Vill du spela slutet? Är det en stor närbild på den döende mästaren som ser rakt mot åskådarna. Ungefär så här. Och så får man lov att tänka sig att det usla, illaluktande rummet fylls av ett gottfullt ljus. Han hör de underbara tonerna, ler han. Trots att han är så trött. Och så säger han. Jag sjunker. Och sedan tusen sekunder lyssnar på sin musik. Och så säger han. Så tydligt som helst. Jag sjunker inte. Jag stiger. Och så blir det mörkt i bilden och så slutar musiken. Ja, så är det slut på vår biograffilm. Ja, då är det väl dags att tänka på refrängen. Och tacka för oss och säga adjö. Ja. Godnatt och tack så mycket. Jag nickar till ett tag, ja, men jag är igång i lagen från 5:30 på morgonen så då blir jag lite kvällstrött. Men det var så... Ja, tack så mycket. Och godnatt. Jo, jag hjälper till imorgon, ja. Ja, det är bara att telefonera. Grånes 12 var numret. Godnatt, försöker inte på. Godnatt, jag kommer och hjälper till imorgon bitte för 7:30 med packningen. Och sen har jag ju skolan. Jag vill gärna ge fröken till Bo den här boken. Jag är inte så fräsch, jag är både understrykningar och hundöron. Tack. Det blir en kall natt, så håll eld i kamin.
säkert minst 30 grader kallt. Ja, det ser man på månljuset. Kom då, Hanna, så följs vi åt. Adjö då. Vi monterar väl ner projekten om morgonbitter och jag kommer förbi god tid med lastbilen. Ja, godståget i Insjön brukar inte vara här vid grånet förrän det är kvart över nio. Ja, Insjön, jag ska väcka Kanton. Han har ju somnat på bänken där borta. Nej då, jag sover inte alls. Nej. Tack för den vackra musiken, fröken. Personligen tolkar jag Schubert-sonaten annorlunda. Ja, i detta icke sagt som kritik. Det var vackert i alla fall. Fast något för kvinnligt för min smak. Men absolut vackert. Tack. Adjö, tack. Adjö, tack. Tack. Vänta ett ögonblick, Blommen, så får vi sällskap. Vi ska ju åt samma håll. Ta på dig öronlappar. Detta var en stor upplevelse av den verkliga konsten. Och förlåt att jag säger det, men teatern var allt större än biografen. Tack än en gång. Adjö. Godnatt, Lilshus. Tack för att du kom. Tack själv. Och tack för en så fin kväll. Jag har en hälsning från mamsen till er båda. Ja, så minns han. Något obehagligt förstås. Jag har inte så stöd i Åkerblom. Jag just räknar vår recept för kvällen när den slutar på 8 kronor och 80 öre. Ja, det är väl inte så tokigt. Och budskapet? Ja, vore det så att fröken Thibault och Carl vill komma och bo hos oss över natten så är de hjärtligt välkomna. Så älskvärt snällt av fru Åkerblom. En sån triumf undrar jag inte den satans kvinnan, det kan du hälsa henne. Ja, det kan jag alltså inte hälsa henne. Och imorgon bitti så transporteras dåren till hospitalet. Ledsagad av Gustav Adolf. Tack så mycket. Gustav Adolf är Florens nya frun, du vet ju mycket väl. Mamma och jag och gamla fröken Nilsson och mina små pojkar i hela besättningen i sommarhuset. Ja. Har du pojkarna med dig? Mm. Kom och trolla, Kalle. Ja. Du vet ju hur roligt det brukar bli, som förra vintern. Då skulle man... Vad säger Pauline? Jag säger ingenting. Så slipper jag bråk. Hälsa vår mor och tacka för hennes ogenomskådligt vänliga inbjudan. Hon säger att den kom för sent. Adjö, Carl. Sov gott. Pauline, sover du? Varför svarar du inte? Är du arg för något? Tänker du verkligen skicka mig tillbaka till hospitalet? När det är slut på allvar? Kom hit. Kom.
tänker lämna mig. Jag tänker inte lämna dig. Ljuger. Jag kan aldrig få reda på om jag ljuger. Därför vore det mer praktiskt att tro på vad jag säger. Jag säger att jag aldrig tänker lämna dig. Ljuger du igen? Gör jag väl det då? Du ser till att jag blir inspärrad. Snälla, kan vi sluta nu? Snälla, kan vi sluta nu? Gör vad du vill. Gör vad du vill. Jag tror bara inte att jag är rädd. Tror bara inte att jag är rädd. Åh! Fy för helvete, fy för helvete! Ska jag dö nu? Ni kanske ska stå upp bägge två. Det är bra så. Bara inga förebråelser. Inga självförebråelser heller för den delen. Nej. Jag vill påstå att min styrmor är en ytterst älskvärd dam. Du brukar säga det. Min lilla syster Karin hade nog väckt sina pojkar. Och de hade kommit sömndruckna från barnkammaren. Och genast frågat om jag skulle trolla. Eller något annat som vi brukar hitta på tillsammans. Och jag hade sagt att ikväll är det alldeles för sent. Men imorgon. Imorgon. Ska vi titta på de rörliga bilderna. Och så hade vi slagit oss ner under gula mässingslampan i matsalen. Pojkarna hade också varit med. Ja. Och vi hade druckit styrmors fledbrännvin. Serverat oss inlagd sill, gubbröra, leverpastej och gurka och kalla köttbullar och kokskinka och förlorade ägg. Det bästa av allt, trycker Nilsons viltpaté. Och sen, när vi var nöjda, så hade vi hjälps åt att duka ut. Så hade vi stund framför brasan, typ bara glöden var kvar. Och då hade pojkarna somnat. Ja, jag hade burit in dem i barnkammaren. Min barnkammare. Det är ju för fan min barnkammare, Pauline. Och så har vi suttit en stund till
framför brasan. Nej. Nej, först hade styrmor tagit dem handleden. Hon sagt att hon är tacksam för att du har tagit ansvar för mig. Om du dör vill jag inte leva längre. Ska du veta? Hör du? Jag vet att du kan väcka mig när du vill. Jag är förresten redan här. Vem är här? Lyssna så hör. Jag hör inte. Den sjunker. Sjunker. Det gör.